Likadant va? Det kör. Nej. Då går larmet. Okej. Grönt ljus. Ja, vänta. Klättra upp. Då ska du behöver inte hoppa, men du kan klättra. Ja, han ska ju klättra på väggen. Jag klättrar. Jo, det var att vi gick på fel sådana där va? Vi får se vad det var för något. Vi gjorde fel här borta. Det var att man skulle, de skrev att man skulle gå. Ja just det, vi skulle klättra där. Nu gör vi som vi vill. Klättra upp lite. En stege också på andra sidan. Kul rum. Vänta på mig. Och sen gröna händer. Sätt på din hand. Det har vi tagit det då. Stämpen. Nu gröna händer liksom. Sen här nere. Okej. Kör. Ja, klättra där. Håll i. Pull. Kryp liksom. Kör snabbt. Snabbt. Det är bra. Det är bra visst. Snabbt, kör vi! Kryp som en kryp! Har du öppnat utgången sen? Nej, du ska det här! Nu, vänta! Mål! Vi klarar det, vi ska in i mörkret. Men vi går vidare. Det är inte klart här. Här får vi inte nudda golv, det kan vi ta det lugnt. Nej, inte där. Vi får gå här. Klättra här på de här. Sätt fötterna där nere. Här får vi inte röra väggen. Okej, gå. Nudda inte golvet. Går det bra? Nej. Gå på väggen tror jag. Vänta. Här kommer, vänta där. Du kan nog svänga runt där tror jag. Det är inte så. Vänta. Här kommer. Polisen för alla man ombord. Bra. Alla man ombord. Nu kör vi snart. Ja, vi kör samma. Det gick ju bra sist. Jag ska kolla på pusslet också. Ja, jag ska titta på den också innan vi springer ut. Ja. Nu
Nu. Nej. Kom då. Det är ganska gott om tid. Och sen är det den. Och sen är det mera. Och sen har vi... Jag vet den här... Ser du norrbiten någonstans? Den ska vara längst upp. Den ska upp där. Har du den där uppe? Och den ska vi skjuta upp den. Och sen ska jag stigen... Det var så? Nej, så. Just det, går stigen. Och sen ska vi ha... Ja, det är bra. Här är stigen. Så. Håll i. Och sen var det mer för bit då. Och sen är det... Ska det vara mitt i eller? Det går inte utsträckt där. Det är de här va? Gallret också i vägen. Nu ska vi se. Vad är det mer med det? Är det rätt? Det är rätt. Så har vi den är det. Nu hittar jag rätt. Håll i. Den ska där. Nej, nu ska den Vincent. Den ska vara så va? Nej, den ska vara där. Var? Ska Ska upp där? Just det, för snöret ska upp där. Kanske. Men du är nära nu att klara det. Den ska upp där. Och sen mycket när mer. Och sen är det den. Så är det. Och sen så. Den här var vi bubbligt med den. Och sen. Och den är det vulkanen. Ska vara högst upp. Och sen ska den vara. Så ska det vara. Men det är för sent. Men då vet vi. Okej. Då vet vi det. In! Det är bara tryck. Wanted, dead or alive. Det är den här. Kofot. Ja, så släpp ner den tror jag. Om du står här så står jag här då. Kofot. Och sen så ska vi ta... Det var den här också tror jag. Pistol. Ja. Vi får gå vidare. Kom Vincent. Nu är det nästa rum. Vi klarar ett rum. Ja, var försiktig nu. Vänta. Vad ska vi göra? Vad är det här för något? Och den. Du ska nog kanske klippa in här. Klippa in där. Ser du något? Okej. Jag läser frågorna. Är det där? Vänta.
Nu kör vi. Så där så säger jag. Det är bra. Tryck på gul då, Vincent. Där borta. Ska vi se, vad heter sångaren med den? Det är han rackaren. Bruce Dickens, tryck på grön. Tryck på grön igen. Tryck försiktigt. Grön. Bra. Vilken underhållning spelar innebär i sin lund? Casablanca, tryck på grön igen. Bra, rätt. Vilken låt kom på tv-plats i tidningen Rolling Stones listan över 20 mest kommenterade låtar genom tid? Vilken låt? Who Lets the Dogs Out eller Macarena? Ja, ta, vad heter det? Gud, Who's the Dead? Tryck på gud. Rätt! Det går 3 rätt. Vi tar nästa nu. Det är mer quiz. Vad beredd med dina knappar? Vad duktig du är, Isa. Ska vi se. Och just måste jag läsa frågan här. Vilken svensk spelar den vampyren Erik Mårten i tv-serien True Blood? Det vet jag, det är Hans Skarsgård. Vad heter det? Gul, Alexander. Bra. Rätt. Vilken blomma sjunger Julie Ordwars om i Sound of Music? Blomma. Blomma. Tryck på gul. Ja. Här. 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 Ja, vänta. Hold your horses. Okej.